på vägen. Hello! Palmen. Jag promenerar. Jo, ser det. Jag är rätt fram. Fin natur. I Småland var vi Emma, så ena i röven. Och här står typ 90 eller 20. Och här har vi gången vi går på. Bara stenar och lera. Och jord. Och här är jag. Den jag har längtat efter. Not. What's our boys like? Still the rules! Säg hej. Säg något mer. Kom igen nu. Va? Kom igen nu. Ja. Där står ni bättre. Det är en pressbyrå. Heineken och Tuborg och Pripps blå är ölen som får den stora kuken att stå. Rostock heter ölen och den smakar skit. Hans bror heter Hansa och han är transvestit. Smirnoff och Bacardi är jättegoda drycker. Den som dricker Saranoff, ja han får gå med kryckor. Vin är för fransmän och whisky är för britter. Cider är för transmän och Baileys är för fitter. Det låter skitbra, eller hur? La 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 la, det är bäst. Det var män vi har i strupen när det är fest. Nu när det är sommar så går brudarna i kort. När de pickar. Ska vi ta en av min mor också? Alla kropp! Stefan! Ja. Tjena.